Tack. Tack så mycket. Jag brukar be den svenska publiken som jag föreläser om ursäkt för min utdanning. Det har ju kostat skattebetalarna enorma pengar i Sverige. Och jag har en presentation idag som är på 2 timmar och jag ska lösa det genom att prata fortare. Så jag är lite orolig för er som teckentolkar här. Det kommer bli hemskt. Vi ska prata, ni får göra som såg ni Mandelas begravning. Det var kanske inte er kollega. Ursäkta, jag tänkte på det. Jag ska hålla mig till ämnet från och med nu. I alla fall, vi ska prata framtidens sjukvård. Och frågan är, behöver vi göra någonting? Det här var i tidningen ett tag sedan i Sverige. Och där man konstaterade i en stor utredning, man har granskat 10 000 journaler, att vi skadar 15% av våra patienter. Det finns inte i någon annan bransch ska säga att man skadar sina kunder eller produkter i den omfattningen. Om jag tar exempel på saker som inte fungerar så bra idag, så är det ingen som behöver ta illa upp. För vi kan inte få bättre medarbetare än vad vi har idag i hälsotjänsten. Det går inte att få tag på. Men vi har satt våra medarbetare i ett uselt system. Och det är det vi ska prata om idag. Som vi har ärvt sedan lång, lång tid tillbaka. Och det är ingens fel. Vad har vi mer? Den här bilden kommer från en kollega från England, Paul Jarvis. Det här är inte ett kärnkraftverk. Utan det här är patientförlöpet för en patient som kommer till akuten. Är det någon som kan se någonting som kan gå fel här? Vi känner till de här problemen och vi har gjort det under många år. Och vi har försökt komma till rätta med dem. De ser likadana ut i hela världen kan jag säga. Och vad har vi gjort för att förbättra? Ja, det här är några av de sakerna vi har gjort i Sverige. Bara under de 20-25 åren som jag har jobbat med detta. Och vi har haft en tendens att ta tag i ett managementkoncept och sen arbetar vi med det i ett år och sen tar vi nästa. Och så håller vi på med det i 2 år och sen hoppar vi till nästa. Och vad som sker är att medarbetarna utvecklar en metod som kallas internationellt för Bohica. Bend over, here it comes again. För nu är det något nytt på gång. Men om vi nu tar... Och de här har inte hjälpt, kan jag säga, särskilt mycket. Och vad beror det på? Jo, om vi tittar med en forskares ögon på systemet så ser vi att det är ett systemfel. Och de bästa sjukhusen i världen, de börjar nu inse att vi behöver byta systemet. Är det någon här som vet vad det produktionssystemet som vi har i sjukvården, vad det kommer ifrån? Bilindustrin, ja. Men det är kanske många som tror att det kommer från Toyota, det systemet vi har i sjukvården. Vilken bilindustri kommer det ifrån? Detroit, amerikansk bilindustri på 1920-talet. Det produktionsfilosofi som vi har i sjukvården, hör och häpna, den kommer från 1920-talets bilindustri. Och den kallas för massproduktion eller stordrift. Och det var en filosofi som var oerhört framgångsrik och som erövrade världen på 20, 30 och 40-talet. Men grejen var att man tillverkade en typ av bil, exakt 500 stycken om dagen, alla i samma färg som var svart. Och sen hände det märkliga att människor vill ha olika typer av bilar. Idag finns en Ford i 2 miljoner olika varianter. Man vill ha olika mängd, de gör olika mycket varje dag. Och plötsligt fungerade inte massproduktionen. Så industrin har övergett det sedan 20-30 år tillbaka. För det fungerar inte för komplexa verksamheter med mycket variation. Känner ni igen det? Men vi har kvar massproduktionen i hälsotjänsten, i sjukvården. Och det är lite märkligt. Så vad kännetecknar massproduktionen? För det är inte bara att man är stor, utan det är 2 saker som är fundamenten i massproduktion. Det första är att man är organiserad i silos. Var och en för sig. De har egna chefer, egna budgetar, egna styrsystem. Och de kommer vara mycket välskötta och välfungerande. Men problemet är, vad finns vi till för i sjukvården? Patienten. Ni är mycket snabbare här än i Sverige, det märker jag. Och ännu mer specifikt, vi finns till för patientens resa. Det som händer patienten, det som verkligen skapar värde för patienten. Och patientens resa går ju mellan de här silosarna. Och det som är märkligt, det är att det vi finns till för, att göra patientens resa så bra som möjligt, den har ingen chef, och den har ingen budget, och den har inget styrsystem.
Och det som man inte styr, det blir som det blir. Och i massproduktionen så låter vi det som vi finns till för, nämligen patientens resa, den får bli som den blir. Och den blir inte bra, trots att alla gör så gott man kan. En annan nackdel med stordriften eller massproduktionen, det är att vi definierar effektivitet som att utnyttja alla de här så mycket som möjligt, helst till 100%. Om man utnyttjar röntgen till 100% så blir det köer till röntgen och då blir patientförlöpen sämre och sämre. Och nyare forskning visar att det kostar mer och mer. Så om man tror att man höjer effektiviteten genom att belägga allting så mycket som möjligt, så sjunker i själva verket effektiviteten. Det hade kostat mindre om man hade kunnat hjälpa patienten bättre. Och det här är oerhört intressant. För om vi kan ge en bättre service så sjunker arbetsmängden och kostnaderna. Mycket spännande. Den andra delen i massproduktionen, det är det som kallas taylorismen. Frederick Taylor, han var samtida med Ford och de andra och han hittade på många bra saker. Men han sa en sak som tyvärr har fått hans namn och som är väldigt negativ. Han sa att medarbetarna, här är vi som träffar patienterna eller som gör vad nu är man ska göra i en verksamhet. Medarbetarna, sa Taylor, är inte tillräckligt intelligenta för att bestämma hur man ska arbeta. Utan beslut om hur man ska arbeta, det ska fattas av andra, nämligen chefer, konsulenter, kvalitetsexperter och så vidare. Och så ska de tala om för medarbetarna hur de ska jobba, så medarbetarna ska lyda detta. Hur lätt är det att få läge att lyda? Ja, det är inte mycket svårare än någon annan yrkesgrupp. Det är ett totalt respektlöst system. Och det innebär att alla problem går upp till chefen som förväntas lösa dem och som drunknar då i det som heter firefighting. Och all tid som man har går åt till att rätta problem som har uppstått sedan tidigare. Det här är en av de sakerna. Vi måste vända på den pilen. För vem är absolut mest lämpad att förbättra verksamheten? Det är medarbetarna. De som står mitt inne i verkligheten, och vi hörde Per berätta om detta tidigare. Vi alla chefer är en serviceorganisation för att underlätta och skapa förutsättningar för medarbetarna att forma verksamheten på lång sikt och kort sikt. Det betyder inte att cheferna abdikerar, men jag ska berätta om en stund vad de gör. Så det här är det vi har. Silos och taylorism. Så hur fungerar det då i verkligheten? Hur bra fungerar massproduktionen egentligen? Och då finns här fyra stycken aspekter man kan titta på. Och vi ska börja med kvalitet. Jag ska kanske introducera en ny definition av kvalitet. Kvalitetsforskarna säger, fick ni med det? Men så sa jag väl inte. Kvalitetsforskarna, ursäkta mig. De definierar kvalitet som förmågan att det blir som man har tänkt sig. Var ni med på det? Förmågan att det blir som man har tänkt sig. Om det alltid blir som man har tänkt sig så har man 100% kvalitet. Blir det aldrig som man har tänkt sig så har man noll. Och vi brukar mäta det omvända. Nämligen hur ofta blir det inte som vi har tänkt oss, det vill säga fel. Och bäst i världen, om vi studerar alla typer av verksamheter, då är man nere på fullständigt otroliga kvalitetsnivåer. Eller uppe. Man ligger på ungefär 5 fel per miljon möjligheter att göra fel. Ofantligt säkra system. Är det någon här inne som är flygrädd? Ingen som vill erkänna det. Ni har kanske inte det i Norge. 5 flygningar per miljon havererar. Känns det bättre nu? Det är till och med gammal statistik. Det är bara 0,5 förra året. Och man ska, det är bara var tionde när någon omkommer. Så jag tror man ska flyga 18 timmar om dagen i typ 600 år för att få ha en chans att vara med om detta. Men det finns andra aspekter av flygning som inte är fullt så bra. För nu kan vi jämföra kvalitet. Äntligen. Vad säger ni om bagagehantering? Hur många väskor per miljon hamnar fel? Är det bättre eller sämre än 5? Det är sämre. Det är ungefär 5000 väskor per miljon. Det är nämligen var 200 väska ungefär som hamnar fel. Så man har anledning att vara orolig när man står vid bagagebandet. Särskilt när man ser den här ensamma väskan som går runt och runt. Och där står Reykjavik på. Där säger kvalitetsforskarna att ungefär där går gränsen för att man ska kunna klara sig om man har ett företag.
Om man gör mer fel än så här så kommer man ha svårt att överleva, därför att kvalitetsbristkostnaderna blir så höga. Det kostar så mycket att rätta alla fel. Så hur ligger vi till i sjukvården ungefär vad gäller kvalitet? Vad säger ni? Är vi på den nivån? Nej. Typiskt 50 000 till 200 000 fel i allting vi gör. Jag ska bara ta ett, och då hoppas ingen tar illa vid sig. Det har ingenting med medarbetare eller chefer att göra. Detta är ett resultat av det gamla systemet. I Lund till exempel så tittar vi på om man opererar en höft och sätter in en protes. Då är det så infektionskänsligt, så om man får en infektion i protesen så måste man ta ut den. Det är mycket stort lidande för patienten och det kostar ungefär 7 gånger så mycket om detta händer. Så patienten ska ha antibiotika i blodet redan innan operationen och sen ett par gånger till. Hur många av våra patienter fick inte det? Hälften. 500 000 fel per miljon. Och med kvalitetsforskare som jobbar med hundratals fel per miljon hade sett 500 000 fel per miljon, så hade de fått förmaksflimmer på kuppen. Det är tur att ni är sjukvårdsutbildade. Detta är enorma kvalitetsbrister vi talar om. Men det är ingens fel. Det är ett systemfel. Låt oss titta på tillgänglighet eller leveranstider. Vi tar ett patientfall, en patient som har fått en kräft. Och då beslutar vi att den här patienten ska få strålbehandling. Och från den dagen vi beställer strålbehandling så påbörjas en utredning så man kan inleda strålbehandling. Och den tar 1 månad. Man gör CT och stråldosberäkningar och annat. Det kan man tycka är ganska bra, men i det här fallet så är det en katastrof för patienten. För det här är kräft i öron-näsa-halsområdet och de kan vara oerhört snabbväxande. Mina kollegor berättar att de hittar ibland kräft som har en fördubblingshastighet på 2 uker. Och då de 4 veckorna här är ju en katastrof. Men det allra värsta är, hur lång tid tror ni att det händer någonting under den här månaden med patienten? Hur lång tid tar utredningen egentligen? Ja, den tar 5 timmar. Hur är det mänskligt möjligt att en utredning som tar 5 timmar tar 1 månad? Detta är massproduktion på den lilla strålenheten med sina silos som vi inte får att fungera. Låt oss, det är snart klart med detta tråkiga, så att vi kommer till det roliga, nämligen hur ska man göra istället. Vad säger ni om effektivitet? Jag brukar fråga psykeplayer på en sängpost. Hur mycket tid om dagen tvingas ni lägga på att vänta, leta, hämta? Vänta, leta, hämta. Hur mycket tid svarar de, tror ni? Ja, de säger halva dagen. I Sverige är det. Och detta stämmer väl med de forskning som har gjorts. Ungefär hälften av alla aktiviteter och all tid som vi lägger i komplexa verksamheter skapar inget värde för patienten. Vänta, leta, hämta, rätta fel, göra om, förflytta sig. Allt detta uppgår till halva tiden. Det är det här som är guldgruvan. Det är det här vi kan utnyttja för att både få det lugnare och ändå åstadkomma mer. Därför att en verksamhet som präglas av så mycket slöserier som det kallas, alla aktiviteter som inte skapar värde, den är ju full av stress och frustration och vanmakt. Det här är situationen så som den ser ut i sjukvården i världen idag. Jag tänkte ni skulle en minut bara få diskutera med er bänkgranne. Stämmer den här bilden i Norge? Har vi våra silos och taylorism? Ser det ut? Känner ni igen detta? En halv minut bara. Nej, du skakar på huvudet. Varsågoda.
Ja, vi hinner inte redovisa era tankar naturligtvis, men de flesta brukar känna att jo, men det är nog så här vi har det. Och trots att vi gör så gott vi överhuvudtaget kan, så stödjer inte systemet oss i att åstadkomma ett bra sanningens ögonblick. Det är allting annat än sanningens ögonblick som brukar fungera dåligt. Så vad gör man istället? Ja, de bästa sjukhusen i världen har nu börjat överge stordriften eller massproduktionen och genomför ett systemskifte. Och de två sakerna vi måste eliminera eller byta ut, det är för det första att varje silo ska optimeras för sig. Och istället så tittar vi på patientens resa och försöker göra patientförlöpet så bra som möjligt. Om vi lyckas med det, att koppla ihop aktiviteterna så att det blir ett bättre flyt, så kan vi vara helt säkra på att arbetsinsatsen sjunker, kostnaderna sjunker, och det är oerhört tilltalande. Det andra vi behöver göra är att överge taylorismen, där cheferna ska fatta alla beslut och medarbetarna ska lyda, och istället skapa det som vi kan kalla för ett självförbättrande system. Det innebär att alla medarbetare deltar i problemlösning varje dag som en del av arbetet, och chefernas uppgift är att skapa detta och stödja detta. Fungerar det då? Vad har man för erfarenheter? Vi kan titta på några fall. För det första på en enhet. Det här är ADHD-utredning i Lund. Där man tidigare utredde ADHD på 4 månader. Nu efter några månaders arbete så kom man ner till 3 veckor. Och det såg likadant ut för alla. Kvaliteten ökade direkt. Man ökade sin kapacitet med 70%. Då inträffade väldigt tråkigt att patienterna tog slut. Och dessutom upplevde man en minskad stress och sjuktalen gick ner. Har man lyckats då på en hel klinik? Ja, detta är ett exempel från barn- och ungdomspsykiatrin i Lund, där de har lyckats korta sina köer generellt genom att börja arbeta på detta nya sätt. Har man lyckats på ett helt sjukhus? Ja, då får vi gå över Atlanten till USA. I Sverige har de längsta hållit på i ungefär 6-7 år. I USA är man inne på sitt 12:e år. Och där finns det sjukhus där hela sjukhuset nu kan anses vara förändrat. Man har börjat ändra systemet över hela. Det här är ett institut som utvärderar amerikanska sjukhus. Här har vi effektivitet och kvalitet. Och det sjukhuset här är toppen på båda. Och det är Virginia Mason i Seattle som idag räknas som ett av de bästa sjukhusen vi har. Så det är uppenbart att det fungerar. Vi ska titta ytterst kort på hur man gör. Dels flöden eller patientförlöp och dels det här självförbättrande systemet. Det är detta som är utmaningen, ska jag säga också. Att göra flöden bättre är inte så svårt. Men vi ska ta ett exempel på det där först. Och då tar vi något som kanske är aktuellt just nu och här, nämligen sömnapnéutredning. Har ni sömnapné i Norge? Det är när man snarkar på natten och sen så upphör man att snarka, och då får ju hustrun väcka en, och så får hustrun missprydande muskulatur här i triceps, så att det är ett mångfacetterat problem. Här har vi teamet som i lilla Ystad gör ADHD-utredning. Jobbar de som ett team då? Det är ju tveksamt. Därför att här fick patienten komma många gånger. Man fick en liten dosa som man sover med. Man fick komma många gånger till lång tid där man väl hade sovit med den här dosan. Och så här gick det till. Patienten lämnar tillbaka den här dosan efter att ha sovit med den. Och det här sker ju på öronpolikliniken. Av någon anledning, historiskt sett, så lämnar patienten dosan på ögonpolikliniken. Och så tar det då ett antal dagar innan den letar sig fram till öron. Sen är det en frågar mig inte varför. Sen är det en sjukepleje som gör en analys av innehållet i dosan. Efter det så skannar en sekreterare in svaret. Och efter det så är det en läge som kallar patienten och gör en helhetsbedömning. Och detta tar då 35 dagar. Sjukepleierna jobbar för sig, sekreterarna för sig, lägena för sig. Så skulle man kunna göra detta bättre? Och de sa att ja, varför skulle vi inte kunna göra en teampoliklinik? Okej, hur skulle det kunna gå till, frågar vi. Jo, patienten lämnar dosan och då tar direkt sjukepleien och analyserar innehållet samtidigt som lägen träffar patienten och undersöker den. Och när de är klara så skannar sekreteraren in resultatet och det här tar en timme. Ja, visst, då gjorde vi det. Så att de gick från 35 dagar till en timme. Det blev ett besök för patienten, ökat samarbete och minskad arbetsbelastning. Pretty nice. Och det här fick de pris för i Ystad. Bara andra pris visserligen, men och så har det smygits in en okänd fågel här. Jag upptäckte förra månaden är samma skjorta på mig som på bilden. Jag ska inte berätta när det var.
det finns större utmaningar än så. Att ta hand, att titta på flytet på en akutmottagning är fantastiskt intressant. Den som kan lösa patientens problem, det är en erfaren läge. Så varför inte träffa den först? Och det är så över hela världen nu. Man börjar designa nya akutmottagningar. Den första som man träffar är den som kan lösa problemet, nämligen en erfaren läge. Ofta tillsammans med en yngre läge eller en sjukepleje som löser detta som ett team. Superintressant. Men låt oss titta då hastigt på det här självförbättrande systemet och hur det går till. Och det bygger på ett kontinuerligt lärande. Så låt oss först snabbt, jag vet att det kan vara svårt att läsa här, titta på hur går lärande till egentligen? Ja, det bygger på att man från början har en plan. Så här vill vi att det ska gå. Det står överst i rutan. Sen gör man vad man ska göra och sen följer man upp. Gick det som vi tänkte oss? Det här paret, bestämma hur man ska vilja att det ska gå och sen följa upp och se hur det verkligen gick. Det är grunden i allt lärande. Som i forskningen så är det en hypotes man har. Sen gör man experimentet och så kollar man, blev det som vi trodde? Och när sker de riktigt stora framstegen i forskningen? När det inte gick som vi trodde. Och den positiva förvåningen, det är den vi behöver skapa i våra sjukhus. Det gick helt åt pipan. Så spännande. Vad kan det bero på? Helt utan skuld, shame and blame, istället med en forskares öga titta på vad var det som hände när det nu inte blev som det var tänkt. När de här avvikelserna som vi får, de analyserar vi och sen försöker vi förbättra. Och vi går många, många, många varv i den här förbättringscykeln. Men detta att i förväg tänka ut hur vi vill att det ska gå, det är nytt för oss i sjukvården. Inte i forskningen, men i sjukvården. I Sverige så är normalt inriktningen i sjukvården. Alla gör sitt bästa så får vi se hur det går. Känner ni igen det också? Ibland följer man inte ens upp hur det går utan bara alla gör sitt bästa. Vi behöver en ny inriktning och den är så här vill vi att det ska gå. Vad behöver vi göra för att komma dit? Och det är mycket, mycket mer morsomt att arbeta på det sättet än på det första. Så vi kan kalla detta för en förbättringsmotor och det gäller att få den att snurra varje dag inne i verksamheten. De bästa verksamheterna i världen, de gör ungefär 100 förbättringar per medarbetare och år. Hur många gör vi i hälsotjänsten? Vi vet inte riktigt, men förmodligen ungefär en. Så deras förbättringsmotor snurrar 100 gånger fortare. Och jag ska bara, nu har jag ytterst kort tid kvar, ska bara beskriva lite kort om hur vi gör. Vi behöver två stycken strukturer för detta för att det ska ske varje dag på arbetstid. Först något vi kallar pulsmöte som görs för varje dag eller varje patient eller operation. Hur vill vi att det ska gå? Och så kollar vi hur det gick. Och när vi har fått avvikelser, så, eller defekter eller vad vi kallar det, problem och störningar, så har vi en struktur för att fullborda varvet. Ett förbättringsmöte som görs en gång i veckan. Och vi börjar med pulsmöte bara. Kort möte varje dag, stående ett par minuter. Man funderar, hur gick det igår? För att vi vill hitta allting som gick fel. Alla små problem innan de blir stora, så tidigt som möjligt. Och det andra är, okej, hur ligger vi till idag? Vi gör upp en plan för dagen. Så vi börjar styra i realtid just nu. För att klara detta så behöver vi ett par hjälpmedel. Vad är det för skillnad på det här som är fotboll, division 6? Och det här som är strutfotboll. Har ni spelat strutfotboll? Det är fantastiskt roligt. Man har en pappstrut framför ögonen som ett sånt hål i så att man ser bara så mycket av gräset. Så om man dribblar så är man helt lost. Och ni ser att det är inte många som har fokus på bollen här. Vad är vitsen med lagarbete? Varför fungerar lagarbete? Jo, att alla har en överblick. Alla har information så man kan fatta rätt beslut. Och det har vi inte idag på ett sjukhus. Vi spelar strutfotboll på ett sjukhus idag. Så det som måste till, det kallas för visualisering. Här är den enklaste formen. Tre stycken läkare i Eksjö som har visualiserat hur många återbesök och koloskopier och sigmoskopier som de har bokade så att de kan hjälpa varandra och fördela remisserna eller hänvisningarna på rätt sätt. Enklaste tänkbara formen och säga att det är fantastiskt bara detta lilla enkla. Här är visualisering på fysiologen i Ystad
där man tidigare hade kaos. Men nu har man ett kort möte där man fördelar hänvisningarna. Så den här personen gör en YKG och en Holter på förmiddagen och två på eftermiddagen. Den här gör fyra arbets-YKG. Och de sa, över natten blev det lugnt i och med att vi nu ser hur vi ligger till och vad vi ska göra. Det här är en plan för hela sjukhusledningen. De vet varje dag och varje vecka exakt hur vi ligger till på sjukhuset så att vi vet vad vi ska göra. Vi i sjukhusledningen vet precis vad som behöver göras, för vi vet hur vi ligger till just nu. Är ni med på vad fantastiskt det skulle vara att vara sjukhuschef i en sån här miljö? Visualisering. Det var pulsstrukturen. Förbättringsstrukturen då, ytterst kort. Det här pågår överallt i sjukhuset varje dag. Ja, den går till ytterst kort på det här sättet. Man har någon slags lista över alla problem och störningar och avvikelser vi hittat. Ju mindre desto bättre. Och en gång i veckan träffas man och väljer ut ett problem. Frågan, vem vill lösa detta? Det är medarbetarna som gör det. De analyserar och kommer på lösningar och testar och sen inför detta. Och det som skiljer det här från förbättringsprojekt, det är att det här tar max en timme. Det är många, många, många små saker det här handlar om. Och jag hinner inte berätta om röntgenläkarna i Lund, barnröntgenläkarna. Men deras enormt stora förbättring, det var att man hade en liten sockervattenflaska man använde till barn. Som man droppade några sockerlösning i munnen på barnet så att det kunde ligga stilla när man skulle röntga dem. Och det var inlåst i läkemedelsskåpet. Och dit hade inte lägena några nycklar. Så varje gång de behövde detta så var de springa ut och leta efter den psykeplejer som hade nycklar. Och de la 20 minuter om dagen på att leta efter de här nycklarna. Hur mycket är det på ett år? Det är två arbetsveckor på att leta nycklar. Så att deras förbättring, det var att flytta sockervattenflaskan till skåpet intill som var olåst. Och detta var det bästa de någonsin hade gjort, sa de. Så här kan det se ut när man jobbar med detta. Det här ska sen knytas ihop i ett helt system för hela sjukhuset. Det här säger att vi har avdelningar här nere. Vi har pulsmöte klockan 7:15. Nu vet vi hur vi ligger till och vad som måste göras. Om vi har ett problem så kan det signaleras upp till pulsmöte på kliniknivå som vi har en halvtimme senare. Och har man problem som man inte kan lösa där så signaleras det upp till sjukhusnivå klockan 8:45. Nu är hela sjukhuset sammankopplat på det hållet. Så våra silos mellan olika chefled. Vi kan skapa tilliten som du så pratar om mellan olika chefled och få det här systemet att fungera som en helhet. Det är oerhört elegant där man har fått att fungera. Detta är ett sätt att be om hjälp bara just när man behöver det. Nu ska vi nämna bara ytterst kort om det ledarskapet som måste till här. För det här handlar inte om att leda och fördela på ett tayloristiskt sätt, utan det måste till ett annat ledarskap som bygger på en värdering som heter respekten för människan. Och då menar vi både patienten och medarbetaren. Det som kännetecknar ett modern sjukvårdsledning, det är att bygga människor, att ge alla medarbetare chans och få nå hela sin potential. Jag är medveten om att det är lite floskelvarning på den här bilden, men jag hittar ingen annan. Det är en ny människosyn. Det är att sluta se medarbetarna som de som ska utföra och att det är cheferna som är experter som ska komma med de briljanta lösningarna, utan att se till att det är medarbetarna som får lov att forma verksamheten och se till att de kan det och har förutsättningarna för det. Så om det nu är en ny människosyn, vad kännetecknar en modern ledare? Ja, det är att bygga människor. Och det här är en vän till mig som heter Robert Kusén. Jag kan berätta lite kort om honom. Han hade en ganska tuff uppväxt. Även om han är begåvad så gick det inte så bra i skolan. Han hade två intressen som ung. Det ena var hårdrock och det andra var att sova. Och han var helt övertygad om att han kunde försörja sig på detta. Men till sin stora besvikelse så blev han inte hårdrockstjärna, utan han var tvungen att ta ett jobb på den lokala monteringsfabriken. Och ni som känner till svenska lastbilar, ni kanske kan se vilket företag detta är. Det är Scania.
Och Robert säger att jag har sån tur så jag hamnar i ett företag som just nu håller på att ställa om. Och där cheferna istället för att leda och fördela arbetet börjar bygga människor och se det som sin stora uppgift i livet. Och från dag ett så börjar de fundera, hur ska vi kunna bygga upp Robert Kusén? Vilka styrkor och svagheter har han? Vad behöver vi göra för att han ska kunna nå hela sin potential? Och när de berättar vad de gör, det är fantastiska saker. Man får tårar i ögonen när man hör vad de gör när de bygger sina medarbetare. Och några år senare så har vi Robert Kusén här som får pris av svenska kungen som Sveriges bästa unga chef. Vilken resa den mannen har gjort. För hon har suttit i en smutsig t-shirt och gjort så. Yeah, jag kan inte ens. Yeah. Till fotografen. Till att vara Sveriges bästa unga chef. Och nu är det Robert som bygger människor på samma sätt som Melke Järnberg och andra har lärt honom. Det var roligt att höra Robert berätta. Efter att ha suttit och ätit lunch med kungen sa han att ja, det var intressant att prata med kungen. Men man märker att han är lite isolerad. Jag är ledsen för att jag kanske har begått majestätsbrott nu eller någonting. Men här kommer den sitter nu här, gör han inte det. Nu är min tid ute. Och detta är chefsidealet. Att bygga människor som tränare och lärare är det ideal vi var ute efter. Som en kort sammanfattning då, sista bilden. Vi ser en stor potential i detta. I ett systemskifte. Vi ser normalt 10-70% ökad kapacitet samtidigt som man eliminerar köer. Kvaliteten ser vi öka, vi ser stressen minska. Det är inte lätt. Det är ingen lätt resa för detta är ett systemskifte och det tar tid. Så uthållighet är kanske den allra viktigaste faktorn. Men det är cheferna som måste driva detta. Man kan inte vänta att det ska komma underifrån utan vi måste som chefer driva det själva. Och det krävs en rätt så stor utbildningsinsats för att klara det. Och det kan vara min signal till er som är politiker här. Fundera, vad kan ni göra för att skapa förutsättningar för detta? Vad gäller den utbildningsinsats som behövs för att klara detta? Jag tror jag drog över lite grann på tiden. Jag beklagar det verkligen. Tusen tack för att du fick komma hit. Tack så mycket.